Vad säger jag? Nej, du har stopp. Eller du. Vad är det för datum där? Ja, 5 mars. Ja, det är det. 2000. Till och med nytt. Varför är vi här då? Ja, det är väl eventuellt för att vi ska slå Norge in och leka där. Ja, ja, ja. Det är det det går ut på. Det är sådana, det är landskamp. Ja. Hela tiden en kamp. Ja, det är det. Jo, men det spelar nästan ingen roll vad det är frågan om, så är det någon kamp. Va? Ja. Räcker med att man kliver upp på morgonen så... Ja, där känner man definitivt hur man får kämpa. Nej. Är det någon av dem du spanar in? Nej. Jag ser, nu känner jag igen henne. Polen, Matti. Vad? Det vän på henne jag så tar det kort på. Ja, tycker jag. Ja. Nu rätt dig gör du. Jag får ge kort. Va? Vad så jävla. Va? Jag har kvar nu. Bytt hand då. Han bytt namn. Herregud, det var bara svart när man filmade. Jo, på ju vänster hand på höger sida. Jo, men dricker man då? Jo, det kan vara. Men Polen kommer hit! Tjuv! Där är han! Han ska ha någon drick. Har du tog lite kola? Kom in på skogliga bro min på Granultan bor. Har blivit gammal, har flyttat från mor. Grå färg i håret och lösblöst på låret. Ofta han ligger i soffan och sover. Prisnälla gummo passar på han varje dag. Så han kan få i sig lite mat. Snickeri och snickeri och snickeri på den dag. Kore hammaren, Edvard, jag träng han väl nog. Han trivs bäst med skog och vatten. Och med ganska mycket sprit. Han gör världens bästa svåger. Och han är huskut fin. Ifrån Norges land. Brune fager och så vacker. Är hon icke sjung. Ingen ring på fingern. Ingen. Frieri och fyllera passar ej så välans bra. Kanske blir det dig, kanske blir det dig. Kanske blir det trallalaj. Digge. Kunde du sjunga andra versen? Ja, jag tar väl lite av en sen i natt. Nej, nu. Var den bra? Ja. Vänta, jag fyller faktiskt. Du ska leva i hem så lite känner du. Gratulerar med dagen. Var det fint? Ja, det är ju så fint. Ja, men det är ju så fint. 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 Det Ja. Hej Tore förresten. Nej, jag vill inte ha råsprit eller fan. Sen ska jag gå ut i vin och på.
Penna vänge med nu. Penna vänge. Penna vänge. Jag sitter jag på en bal med så renskilda. Ja, det är inte ren. Det här är strån ifrån backen. Det är stråbacken. Och jag sitter här och tuggar i mig samtidigt som mycket vitaminer. Det är vitaminer i det här till balen. Och så har jag det goda gevaljekaffet. Ifrån Gevalia. Det är fottrampade negrer som har trampat i detta kaffe. Oh, vilken lycka! Och vattnet kommer från en källa 300 meter ner i backen uppe vid Hässjövallen. Var väl det vattnet bara en par hundra miljoner år gammalt minst? Ja, då är det det alltså.